damer iväg. Vi har snabb ut här nummer 4 mot ledningen Lacour Lancer. Där har vi ute i banan mycket snabbt också häst nummer 7. Går till ledningen Rosladej genom första kurvan. Lacour Lancer nummer 4 finns i ryggen där, och så har vi nummer 8 New Shadows som första häst i andra spår. Då är vi på väg fram till första 500. Då är det nummer 8 New Shadows som övertar. New Shadows som börjar 12,6 500 meter, 1,12,6. Då har vi som första häst i andra spår nummer 6 Five Aside. Invändet är 1 Concert Blue Line. Sedan följer i andra spår nummer 3 Tres Ribstone, som på sin insida har nummer 9 Hannes Dås. Sedan följer vi har dem på väg fram till 1000 meter. Vi koncentrerar oss på ledaren som är 8 New Shadows med 7 Rosladej som andra häst. Femma invändigt där är nummer 13 Star of Fighter. Första varvet 18,2. Fram i spåren första Tres Ribstone som gick från andra ytter. Det är ytterligare en häst på gång i ett tredje spår. Och då handlar det om nummer 11 Star of Fantastic som kommer här via tredje, landar väl utvändigt om nummer 8 New Shadows som fortfarande leder med 1200 meter till mål, 8 New Shadows och nummer 11 Star of Fantastic. Det är paret som strax då ska ut på sista rundan i täten. Med hakar då i rygg på New Shadows nummer 7 Rosladej. Sen är det 3 Ribstone nummer 3 som har släppt någon längd. Det är 6 Five Aside som kommer sen. Invändet är nummer 4 Lacour Lancer. Och då är de ute på sista varvet. Det återstår 800 meter till mål med 8 New Shadows i ledningen. Nummer 11 Star Fantastic är det som är först i andra spår. 7 Rosladej är med i vinnarhålet. 3 Ribstone finns i andra utvändigt. 6 Five Aside, 3 invändigt. Och nummer 5 Turbo Sweden är det som nu kommer via tredje spår. När det återstår drygt 500 meter. 2000 meter ska vi säga har gått på 17,8. Det är 8 New Shadows som leder. De är i sista kurvan nu. Här kommer i tredje spår nummer 5 Turbo Sweden. Turbo Sweden passerar nummer 11 Star Fantastic. Kommer upp närmast nummer 8 New Shadows som leder med en halv längd när de kommer in på upploppet. Här har vi dem in på upploppet. 8 New Shadows finns där. 3 Ribstone försöker i tredje spår. Emellan där framme finns nummer 5 Turbo Sweden. Men det är 8 New Shadows som fortfarande leder. 100 meter kvar till mål. 8 New Shadows går undan. Skaffar sig ytterligare någon längd. Kanske. Och så galopperar han. Då blir han travare igen då. 8, 5, 3 ser ut att vara just nu.